Men nu ska vi prata om det som hände förra veckan. Vi ska prata om budgetkrisen då när statsminister Stefan Löfven utlyste extraval som Andreas Utterström precis pratade om. Och ordkriget trappades upp. Socialdemokraternas två främsta företrädare, finansminister Magdalena Andersson och partiledaren Stefan Löfven, kallade Sverigedemokraterna för ett nyfascistiskt ängfrågeparti. Och så här sa Löfven igår i Agenda. Det är bara att titta på, för det första, var ur kommer Sverigedemokraterna? Jo, det är bevara Sverige svenskt, det är vitt ariskt motstånd, det är det nordiska rikspartiet och det är den typen av parti. Där ur kommer de. De säger att de respekterar demokrati, men de vill ju inte ha en demokrati där då andra människor med annan hudfärg och annan religion och är med. Och när man uttalar då att det största hotet, som Sverigedemokraterna säger, det största hotet sedan Adolf Hitler, det är muslimer. Ja, välkomna säger vi till Anna-Lena Lodenius, journalist, och Henrik Arnstad som är vetenskapsjournalist. Ja, igår i Agenda hörde vi alltså statsminister Stefan Löfven säga detta. Hur ser du, Anna-Lena Lodenius, på Löfvens beskrivning av Sverigedemokraterna? Alltså, till att börja med så känner jag lite grann att man får kalla dem för vad man vill. Jag tycker det här är lite fel diskussion. Vi ska prata om vad de är för parti och vad de gör. Och jag har väl liksom inte sagt något innan jag börjar förstå att folk i det är massa människor som tror att de är fascister, och då känner jag att det är inte den korrekta beskrivningen, det är inte heller den vanliga beskrivningen. Det finns där ett jättestort forskningsområde, det forskas mer på de här partierna än vad det gör på några andra tillsammans faktiskt på senare år. Och det normala är att man använder helt andra former av terminologi. Och vi är lite speciella i Sverige som hänger fast vid den här typen av utskåpning av sådana partier. I de flesta andra länder är de en del av etablissemanget. Sen är de superproblematiska. Jag har jättemycket att säga om vad de står för. Men en del av etablissemanget har de ju också funnits ett antal år. Men vi ska låta Henrik Arnstad också komma in här. Jag har ju med om att det här är, alltså problemet är deras politik. Sen kan man då ägna sig åt ideologianalys. Och jag har ju då gjort en vetenskaplig studie av Sverigedemokraternas ideologi där jag har liksom penetrerat materialet med vetligen den enda som har gjorts. Och det förvånade mig då, alltså jag har jobbat med fascistforskning nu i nästan 10 år, skrivit en bok och så vidare. Och det som förvånade mig var ju hur tydligt man hittar just fascismens ideologi i Sverigedemokraterna. Det är väldigt explicit och tydligt helt enkelt. Kan du ge exempel? Ja, man letar ju då dels efter ultranationalismen. En nationalism inkompatibel med liberal demokrati. En nationalism som utestänger grupper. De får inte vara med i nationen helt enkelt. Det hittar man väldigt lätt. Men det är också gemensamt med den här radikala högerpopulismen som till exempel Fremskrittspartiet i Norge och så vidare. Men vad som är specifikt för fascismen är just den här myten om den nationella på nyttfödelsen. Att nationen håller på att gå under, den degenererar. Den är utsatt av PK-feminister och Södermalms PK-typer och så vidare. Och vi måste på nyttföda nationen i en kraftfull revolutionär nästan omdaning. Men det hittar man väldigt tydligt. Men är det det som gör att ett parti blir fascistiskt? Alltså, problemet är att då får du skåpa ut en ohygglig massa ganska etablerade högerpartier och alltså statsbärande partier, och det blir ju liksom en definition som är så bred så den blir meningslös. För att det vi måste fokusera på är också att det här är ett parti som agerar inom demokratins ramar, som inte har någon slags revolutionär inriktning, de är för marknadskapitalism, de... Vad tycker du, alltså, de är djupt konservativa. Jag skulle nästan kunna använda ord som reaktionära till och med. Men Anna-Lena Lodenius, ja, vad tycker du är definitionen då av ett fascistiskt parti? Alltså, jag kräver det, så tycker jag att det är en skillnad mellan om man agerar inom eller utom demokratin. Den här typen av led som ledarkult, man stöder sig på ett som militär våldsapparat. Det klassiska har ju varit det. Och det här korporativismen och det är massa sådana saker som har funnits i det klassiska fascismen. Sen försöker man med begrepp som nyfascism, och de definieras ju lite olika. Och det är också det jag ska säga, så jag bara inte glömmer det, att detta är ett oerhört smalt segment av forskningen. Och radikala högerpopulister är vad man pratar om. Mm. Men vilken partifamilj tillhör? Det ingår inte ens Fremskrittspartiet nu för tiden, för de anses stå utanför den gruppen generellt. Man menar att Fremskrittspartiet är ett parti bland... Ja, ett liberalt, visserligen till viss del invandringskritiskt parti. Vilken partifamilj skulle du säga att Sverigedemokraterna tillhör? Alltså, vi har ju ett problem med partier som Gyllene Gryning till exempel i Grekland och Jobbik, och de är ju mer åt det fascistiska hållet. Det finns några sådana framgångsrika partier i Europa. Så de har en väldigt stor grupp med partier som ändå agerar inom parlamentarismen och inte liksom har den revolutionära inriktningen mer.
inte stöder sig på en våldsapparat. Det finns en våldsgren inom Jobbik till exempel. Men vilken partifamilj som här behöver fråga efter? Så de kallar sig då, de har, det finns många namn, men en av de ganska vanligt namn är radikala högerpopulister. Då pratar vi om konservativa partier som agerar inom demokratin och som har invandringskritik och en ganska så hård för nationalism, precis det du beskriver. Och de här partierna, det finns en kort lista och sen är det mycket diskussioner om vem som ingår på det. Men det är egentligen ingen forskning jag har hittat som säger att inte SD hör hit. Däremot finns det de som undrar över Fremskrittspartiet och en del andra partier om de verkligen ska räknas in. Den korta listan innehåller SD. SD är ganska typiskt ett parti i Front Nationals efterföljd till exempel. Henrik Arnstad, Front National då, franska nationalistiska partiet. Är det inte samma typ av parti anser du då som... Neofascismen skapas i Frankrike i slutet av 60-talet som en lösning på ideologins kris. Man formulerade vissa saker. Ett, man ska sluta kalla sig själv för fascister, det är det stora steget. Två, man ska sluta prata om rasbiologi istället för att prata om kulturbiologi. Man byter ut ras mot kultur. Den fruktansvärda rasblandningen hotar svenska rasen. Den fruktansvärda mångkulturalismen hotar den svenska kulturen. Och tre, man ska börja använda demokratins egna begrepp för att då bli förment parlamentariskt demokratiska. Och den här nyfascistiska grenen har ju då en viktig svensk utlöpare i form av Per Engdahl-fascismen. Och Per Engdahl-fascismen blir det bärande elementet i Sverigedemokraterna som vi såg partiet 2009-2010. Då är det Per Engdahl-fascism. Sen har man ju då försökt moderera sin fascistiska synpunkt. Man har tagit in, man kallar för socialkonservatism, man kallar för populister och så vidare. Populister utmärks... Alltså det är inget namn de använder själva till att börja med populism. Det är ju... Nej, precis. Men om de... Men det viktiga här är att populism är radikala skattesänkarpartier, de är tydligt höger och så vidare. Sverigedemokraterna är ett annat parti, de har en helt annat djup i sin ideologi. Men alltså bara begreppsförvirring. Om Sverigedemokraterna har gjort om i sin värdegrund. De har ju verkligen gått ut och sagt att vi har nolltolerans och så vidare. Liksom har försökt på något sätt att gå ifrån det som de kanske stod för, de värderingar du stod för tidigare. Är det okej att man kallar dem för nyfascistiskt när de håller sig till demokratiska värderingar? Alltså, jag har gjort en undersökning där jag har studerat det här materialet utifrån då fascistteori. Vad är fascism? Kan man hitta det? Och då hittar man det väldigt tydligt. Och det viktiga är väl kanske inte vad man kallar dem för. Men jag skulle nog vilja peka på att Sverigedemokraterna är ett farligare parti än de flesta andra i Europa just idag. Därför att de vill gå mycket längre än de andra högerpopulistiska partierna. Här är ett parti som är på nytt för nationen utifrån fascistisk agenda. Men det viktiga är inte att vi kan diskutera ideologianalys och så vidare. Vi kan göra vetenskapliga undersökningar. Men det viktiga är att det här är ett rasistiskt parti som hotar den svenska demokratin. Och jag hävdar ju då att Sverigedemokraterna inte på något sätt är värre än något annat i Europa. Sen kan jag tycka att de är jätteproblematiska. Det pratar jag gärna jättelänge om vad jag inte gillar av Sverigedemokraterna. Men de är ju ganska typiska för den här typen av partier. Och de får ibland 20-27% i många andra länder i Europa. Och vi får leva med att de finns helt enkelt och fundera över hur vi ska göra åt dem. Och då tycker jag att det här att kalla dem fascister är ganska mycket en återvändsgränd. Det leder oss in. Är det någonting vi kommer få se fortsatt, tror du, i valrörelsen? Eller tror ni båda två? Alltså jag tror att vi måste ta i dem. Det är väl... Alltså jag tror att... Alltså vi står lite grann inför en Harry Potter-situation här. Är Voldemort tillbaka eller Voldemort inte tillbaka? Och att vi måste börja våga använda ord igen. För att oavsett hur man ser på de här partierna, deras ursprung, deras ideologi, så har vi en hemsk europeisk historia av vad resultatet blir med de här partierna. Och då måste vi varna för att demokratin är faktiskt hotad i Europa idag. Tack Henrik Arnstad och Anna-Lena Lodenius. Mm.